Anna heter jag. Kollega med Jane. Hej. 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 Vi har inte fast inte. Låt honom. Hej. Välkommen. Jag byter av, är det dig eller? Ja, parkeringen runt den här, den är intressant den frågan. Och då kan man säga så här, till skillnad mot Råsunda så kommer det vara betydligt bättre här. Men det är klart, frågan är väl vad som är tillräckligt. Söder om arenan, i samband med arenans öppnande, så finns det ungefär 600-800 parkeringar i det torget som ligger där ute. Man bygger också för de bostäderna som ska ligga väster om arenan här, alldeles utanför torget. Där byggs det 850 parkeringar, men det är mestadels för bostäder. Sen bygger man ju för Vattenfall och lite andra kontor här, så FBG som fastighetsägare planerar rätt mycket parkeringar här ute. Delägarna här försökt skapa en helhet för AIK. Och då handlar det om både träningsanläggningar, klubbhus och lite annat för att hur det ska kunna paketeras. Här står vi med öppen famn. Vi erbjuder en fantastisk arena grundmässigt. Vi ger möjlighet till att skapa mervärde där ni får vara med och dela på absolut det mesta. Det är bara att ta för er. Jag ser an den här processen som AIK har, och jag hoppas naturligtvis att man ska se ljuset och förstå också vilken möjlighet det är med den här arenan. Byggaren Peab och kör igång här med drift, även om den är i mindre skala, 1 augusti nästa år. Jag vill säga, under läktaren här, som ni ser den nedre sektionen, så finns det så körbar yta. Vi har, man kan se in i tunneln bakom mig där på norrsidan. Det är en köryta, det går att köra runt hela arenan med långtradare eller lastbil. Det går mötas med buss eller lastbil. Så att spelarbussen, när den kommer in, så kör vi in på den i huvudentrén i sydöstra hörnet. Kör runt och stannar framför mixed zone. Det var vanligt gräs. Och då är det ju så här med en sån här arena att taket är öppningsbart. Öppningen är lika stor som plan, men det är inte tillräckligt för att gräset ska må bra. Vi har luftkanonerna som ni ser längst upp taket, och vi kommer gå med ljuslampor över gräset. Men likväl är så kommer vi naturligtvis behöva byta ett antal gånger om året. Inte minst bara på grund av att gräset sakta dör, utan också för att vi kommer att ha andra typer av event. Vi har finalen i bandy i slutet av mars. Svenska bandyfinalen 2013. Då vi kommer kyla ner, stänger taket, kyler ner arenarummet och lägger is under några dagar. Och naturligtvis finns inget gräs som överlever en sån behandling. Men på ett par veckor så har vi gjort den omställningen och vi är tillbaka igen och perfekt spelplan. Det skulle vara några stål, då är det 7000 som är på den nedre sektionen här. Sen har vi också vanliga platser på nästa sektion där uppe på andra etagen. Sen har vi diskussionen då där Solna station förlängs mot den gångbron som vi bygger i södra änden här ute. Och den har vi förhoppning på att den ska gå klar i mars-april 2013 som det ser ut. Det är sagt att då ska det synas att AIK har den här som hemmaarena. Och naturligtvis är det ju inte minst på fasaden utanför, där vi jobbar med ljus. På den ytan som ni ser utanför idag så kommer det sättas aluminiumkassetter. De aluminiumkassetterna såg ni också eller ser när ni är på väg ut. De står på pallar än så länge. Sen bakom det så ljussätter vi, och vi kan jobba då med alla ljusets ljusspektra. Så att när det är en år på match så ska det kunna synas ordentligt på utsidan. Men naturligtvis så jobbar vi väldigt mycket också då tillsammans med AIK för att se vilka delar vi gör för att kunna brända att det här syns, att det här är AIKs hemma. Så här. Vi har valt stolar som utgår från den mörkblå färgen i AIKs klubbmärke. Den har vi på nedre sektionen här med inslag av gula stolar. Sen ju längre upp man kommer så har vi något ljusare mörkblå.
fortfarande med inslag av gula stolar.